I första matchen då var det första femman som var klart bäst på isen. I den här matchen mot Tyskland, ja, men då var det andra kedjan som var den bästa formationen. Men det går inte att prata om den här matchen utan att nämna Erik Karlsson. Han bjuder på sådana individuella prestationer så det är bara att njuta varenda gång han är på isen. Det största som hände i Sverige idag, ja, men det var inte vinsten mot Tyskland utan det var faktiskt att Slovaken slog USA. Det innebär att Sverige har råd att tappa 3 poäng och i praktiken så är Sverige gruppetta. USA, de slutar aldrig att förvåna. De har ett topplag men de kommer till VM och de gör plattmatcher i varje VM de ställer upp i. Sverige imponerar stort på mig nu och då tänker jag inte på individuella prestationer. De finns där, men det är spelet jag tänker på. Faktum är att jag får gå tillbaka hela vägen till 2018 när det slutar med guld för att se ett så här bra svenskt spel. 2019 i Bratislava, ja, då hade Sverige stjärnfyllt trupp. Det var Elias Pettersson, William Nylander och så vidare. Men spelet var inte i närheten av att vara så här bra.